Pekka och Ari handlade om. Pekka, han var ute och körde snöskoter så det visslade om ut. Och såg han Ari stod ner i skogsglänta och körde i baken på en ren. Men skrek Pekka, vad fan gör du Ari? Ja, säger Ari, jag var till läkaren. Och han sa att det enda som hjälper mot min värk det är Voltaren. Olofsson, eller ska vi kalla det för Grisnils? Ja, säg vad du vill. Hur är det att vara ute och roa folk som du är dag efter dag? Ja, det är slitigt men det är jävligt kul. Är det viktigt med tajmingen med skämta? Är det olika från kväll till kväll? Eller? Det är olika från kväll till kväll. Det beror på hur publiken är överhuvudtaget. Har du några speciella grejer att så här ska jag köra? Eller är det... Nej, det blir hugget som stöcket. Det var en norrman, en fransman och en engelsman. De skulle avrättas för spioneri. Fick de välja med skjuten, halshuggen, den får en spruta med HIV-virus. Engelsmannen vill bli skjuten för aristokratiskt. Fransmannen vill bli halshuggen för uppfann giljotinen. Norrmannen sa, jag tar sprutan. Och de sköt i armen, han skrattar och rullar runt, jag tar ET. Och vi tänkte, det där gubbarna, att den här är fan inte klok i huvudet. Efter en stund säger norrmannen, gud vad dum ni är, jag har ju kondom. Killen förstår ni, han stammar väldigt. Och så skulle han ta på en tjej för han ville ha lite sex. Så han fick ta på en prostituerad. Han frågade om hon ville då, det ville hon. Men så sa du får tala om innan det går för dig, för jag har ingen skydd. Ja, sa han, jag säger nu. Och det brände igång och älskade efter en stund så började han nyss. Det här under bälte som du kör mycket utav. Ja. Hur känns det då? För, får du dåligt? Känsla från vissa människor att du är för fräck eller? Nej, inte längre. Du vet, nu är det så mycket på tv så folk är vana. Och där är det ju mycket fräckare grejer än vad jag gör. Vilken kanal den rattar in så. Till och med Bollibompa är ju fräckt. Jag säger som kärring, jag sa till gubben som hade pungrock, allt detta mitt. Nu är vi ju farligt nära Örebro. Finns det några örebroare här? Där fanns det en, ja. Det är bra att ni har gräns här vid Karlskoga ungefär, så inte tar så längre. De säger att det är så bra älskare för det går aldrig. Bra, säger jag, då blir det ju fan inte fler. Viagra, det är ju en fantastisk medicin. De första barnen har fötts nu sen Viagra kom ut, de står och går med en gång. Jag testar Viagra pojkar, gör inte det, det är livsfarligt. Fastna i halsen, var stel i nacken i 3 veckor.
Det var en kille från Örebro, förstår ni? Örebro. Han slå tag på en tjej som gick ner i en bar. Där såg han världens snyggaste tjej i ett hörn, så han sa tjenare, för de pratade ju så jävla löjligt. Hon tänkte att nej, nu är det någon som ska stöta på mig, som sa herre du? Ja, sa han, jag är lesbisk. Jaha, sa han, och vad fan är det då? Då sa hon, jag gillar brudar och öl. Jaha, sa han, då är jag lesbisk jag också. Det här underbältegrejen som du kör, är det något som kommer att utvecklas, tror du? Nej, jag tror att det går snart tillbaka och blir snällare i historien istället. Men jag säger du aldrig könsord eller sådana grejer, utan det får ja, höska säger du, är kvinnans. Och snabbt då kan jag säga, för jag tycker det är ganska snälla ord. Inte vulgära ord alltså. Jag menar här att det drivs med mycket och såna här grejer. Ja. Har du fått skit för det någon gång att du driver med en del? Ja, jag har fått skit i tidningar då, men det har vi varit med reporter då, som har varit totalt vridd i huvudet och antagligen skriver om opera annars. Ja, är det känsligt att det är om du får fel typ av recensenter? Ja, det är lyssnat på publiken. Det skaffar sig en egen uppfattning bara helt tiden, så att tyvärr är det så. Nu är det du eller med nu? Denna kopp har varit våran ut i många herrans år. Denna kopp har varit vår och det har rosat sina spår. Denna kopp den har en kniv och den har stått i vår sår. Men nu är det slut på det, för nu ska 34 år. Ja, nu är det slut på. Och så här, märker du skillnad på olika typer av publik? Oja, det gör jag. Väldigt stor skillnad. Vad vill du ha som passar dig bäst då? Ja, sånt här är ju guld. Det är guldläge. Väldigt blandade åldrar. Alltså det är från garanterat 80 år här och ner till ja, 18 år. Jag ska lära dig, det är skitenkelt att jobba. Jag ska ta en vers till bara. Jag brukar köra bakifrån men det gillar inte tjej. Det var fel vers, jag tar en annan. Jag skuttar gärna kring i dans, jag har tappat takten. Ser den inte någonstans var katten har jag lagt den. Na-na-na-na-na-na-na-na. Nu gör det sig att vi säger choklad och sen Audi. Choklad-Audi. Nu tar vi långsamt för de som är gamla här så att de hinner med, va? Choklad-Audi. Jag lämnar över till er nu. Ja. Na, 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 na.
det här att du kör en massa sångnummer och försöker få med folk, är det en liten specialitet där då? Nej, jag vilar mig då. Var det så enkelt då? Ja, så enkelt var det. Ja, men det ser du att många verkligen lever upp på det här då? Ja, det är kanonkul. Två kärringar satt i bastun, den ena hade väldigt hängbröst, den andra hade fina bröst, men sen, jag vet inte fan jag ska förklara det annars. Men då med hängbröst och tyckte det var pinsamt, så sa så här att ja, tyvärr, det har blivit så här för att min man tycker om att dra i dem och så vidare och så vidare. Ja, så har man fina bröst, det är ju min gubbe och fast det ligger i samma rum. Polisen i norra Värmland, de stoppade en sån här raggarbil. Så satt de fyra fram och ingen bak. Så polismannen frågade, varför sätter ni fyra fram? Vi var inte fler. Ja, det är härligt. Det är som regel sant också. Har ni tänkt på det? Ni kan se på folk vad de jobbar med på kläderna. Sotan, svarta kläder och sot på sig. Bilmekaniken, blåställ. Och smörja på sig. Polisen, ketchup och räksallad. Ja, ni. Polisen hade ju en sån jävla kontroll. Så kommer en gammal gubbe och kör. Och polisen gör stoppdäcken. Gubben kör förbi. Så det börjar på jagen. Gubben kör fel. Han kör in i en återvändsgränd. Där tar det in. Till frågan, varför stannar du inte när vi gav tecken åt dig? Du, sa han, kärringar mig försvann med en polis för 2 år sedan. Jag trodde ni var här för att lämna tillbaka. Good night, sweetheart. Well, it's time to go. Nu ska vi göra det gamla för Lenny Norman. Tack ska ni ha. Tack.